Välkomna till Gagnef kyrka för att fira pingstdagen. Hjälparen, den heliga ande, kommer och det firar vi idag. Vi ska be tillsammans. Kom heliga ande, förnya hela Guds skapelse. Väck lovsång i din kyrka och fyll oss med helig glädje. Du som lever och verkar med Fadern och Sonen från evighet till evighet. Amen. Vi sjunger psalmen 197. Den blida vår är inne. Evangelisten Johannes berättar för oss. Jesus sa: "Detta har jag sagt er medan jag är kvar hos er. Men hjälparen, den heliga anden, som Fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. Frid lämnar jag kvar åt er. Min frid ger jag er. Jag ger inte det som världen ger. Känn ingen oro och tappa inte modet. Ni hörde att jag sa till er, jag går bort och kommer till er igen. Om ni älskade mig skulle ni vara glada över att jag går till Fadern, ty Fadern är större än jag. Detta säger jag er innan det sker, för att ni ska tro det när det sker."
I salmen sjöng vi: den blida vår är inne och nytt blir jordens hopp. Jag tror att det är det vi känner allihopa. Det spirar i våra liv. Det pirrar lite inombords och vi längtar efter friheten. Friheten när vi har fått våra covid-sprutor, när vi kan börja ses igen. Och kanske inte bara säga att vi kramar varandra, utan att vi faktiskt gör det också. Hjälparen kommer till oss på pingsten. Det är det vi firar. En god hjälp i våra liv är vaccinet. Men Gud kommer med sin närvaro och blåser liv i oss. Blåser in hopp, förtröstan, glädje. Men också tålamod. Det som vi har fått öva så mycket det senaste året. Guds närvaro finns hos oss. Hjälparen kommer för att vi ska förstå varandra. Förstå våra språk, även om vi talar olika språk. Att vi ändå ska förstå vad vi vill säga bortom orden. Det är det hjälparen kommer för att ge oss. Förståelse. Och i förståelsen så skapas också ett sammanhang. Sammanhanget med Gud själv och sammanhanget med varandra. Låt oss be. Tack gode Gud för att du visar oss som skapare. Du visar dig för oss som sonen, som frälsaren och som helig ande, hjälparen. Var med oss i våra liv. Ge oss nytt livsmod, nytt hopp, ny glädje, en ny tändning i våra liv. Var oss nära. Kom, helig ande. Amen. Så sjunger vi en sommarsalm tillsammans. 202. Det är blomster som i marken bor. Blomster som i marken bor.
Låt oss be vår Fader tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse över ditt liv. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.